Tjena! Så är du här! Hur är läget? Vet ni vad? Jag har en helt ny vlogg-design-sak. Vi kör igång den tycker jag. Eller vad säger ni? Tja! Så är det här. Vad tyckte du om min hyllning till Max Headroom i förra introt där? Jag tror inte ni minns den ens, där många av er som nog inte minns den. Det var alltså från den tiden för länge, länge sedan när MTV fortfarande spelade musik. Det gjorde de en gång, för länge sedan. Och han var en av DJ-arna, det var typ en datoranimering. Rätt tuff. Nytt intro också. Och ny bakgrund som ni ser. Den förra bakgrunden, den var egentligen bara tillfällig. Och sen, jag vände, jag körde den med ett halvår eller vad jag höll på med den eller något sådant. Det var lite längre än vad jag trodde. Men nu har jag en vloggbakgrund, den bakgrunden som jag ska använda. Varför ser jag så här lat ut? Jo, jag har en ny stol också. Skön som fan är den. Ni som har följt mig på Twitter och Instagram. Ni har sett när stolen har anlänt och läst om när jag har byggt ihop den och sådant. 1000 spänn bara, en god kamrat som hjälpte mig att få ihop till den. Trä och jätteskön läder är det. Nackdelen med läder är att det blir så jäkla varmt om arslet. Så att jag gick in på, vad heter de, Zalando eller vad de heter, så beställde jag en rövdyna som jag kan sitta på som håller bort arselsvetten, om man säger så. Jäkla rumpsnack, nu får vi sluta med det. Egentligen ska jag inte sitta så här när jag har den här bakgrunden med stol och webcam. Eller webcam, klart jag har webcam, ni kan inte se mig annars. Men stolen, jag brukar ju köra en som har lågt ryggstöd så att den inte syns. Jag brukar sitta högre upp och micken brukar jag inte ha så här framhävande. Men nej, vad fan, jag trivs i stolen, jag vill visa upp den, jag älskar den, helt klart. Ni har förresten, det är säkert många som har märkt på mina klipp senaste tiden nu att jag har inte varit riktigt på humör på sistone. Det har varit jättemycket i livet utanför YouTube som har strulat en massa. Allt ifrån ovissheten på om jag kommer få min medicin som jag vill ha, som jag ska ha för att kunna hantera min reumatism ordentligt. Till, fan, det har varit rena hatkampanjer och telefonhot och skit också. Blockerat nummer och sådant har jag fått göra, men jag vet inte, sånt tar på ens kraft. Och jag tänkte först tänkte jag göra en lång vlogg om det och bara ventilera allting och liksom få ut det, bort skiten. Men jag håller den delen av mitt privatliv utanför. Jag brukar vara lite personlig och sådant i de här vloggarna, men jag får hålla en del i alla fall. Men jag vet inte, man blir så jävla trött på allting sådant. Men jag är igång igen nu, känner jag. Jag är jävligt pigg idag. Kanske för att jag har en ny stol. Prototype håller jag på att köra nu. Och för senaste avsnittet jag spelade in så kändes det inte riktigt rätt. Det kändes alldeles för rörigt. Det kändes som att det enda jag gjorde var sprang och slog. Jag har inte kommit in i spelet riktigt. Så att jag frågade lite vad ni tittare tyckte om serien, och det var en del som var ärliga och sa det att de tyckte inte serien var så jätterolig. Men det var desto fler som tyckte serien var riktigt kul. Så att jag får nog köra vidare, jag kör vidare på den ändå. Jag tror det var för att jag inte var på humör bara. Det blir roligare nu när jag är på humör igen. Och så jag vet inte om jag ska göra lite längre avsnitt så blir det roligare för de som tycker om serien, och det blir lite, det går, tar slut fortare för de som inte tycker om serien. Win-win! Min nya stol där! Nej, fan, jag klickar fel. Min nya stol! Min nya stol! Min nya stol! Jag funderar på att börja spela ett MMO igen. Jag har inte gjort det sedan... Åh, jäklar, när tog det? 2009 eller vad det var som de avslutade Dungeon Runners på nyårsnatten där. Och jag har helt enkelt inte trivts i något MMO efter det.
Det har provats en massa, alltifrån Allots Online till, jag vet inte alla. Och jag har liksom kört en del, men sen tröttnar jag på det. Jag har inte alls tyckt de var så där roliga. Så tar det ju mycket på tiden också. Jag kan ju bara spela varannan vecka och då ska jag hinna med sånt här, plus privatliv också. Men jag har hittat två nu som jag kan tänka mig. Och bland annat så är det, jag kan visa här nu, det är ju det heter Elder Scrolls Online heter det, som jag har funderat på, och EverQuest Next Landmark. Och de släpps väl ungefär samtidigt om jag har förstått rätt. Jag har inte kollat upp så extremt noggrant när de släpps och så. Men Elder Scrolls till exempel, där. Det är ju snyggt så in i helvetika. Ja. Det är välbekant, man har ju spelat en massa av de här Elder Scrolls-spelen. Typ älskat det sedan mitten av 90-talet. Elder Scrolls Online, där kommer inte vara några klasser, utan man kan lära sig absolut allt och blanda hur du vill. Du kan liksom vara en battle mage om du vill vara det, du kan vara ren tjuv om du vill vara det. Alltså man kan blanda och man kan lära sig alla skills i hela spelet. Och det är någonting som jag verkligen föredrar. Jag tycker inte om att välja en klass och sen man är bunden till den. Utan man gör en gubbe och sen kan man hålla sig till den gubben. Slipper göra en massa extra gubbar och sådant. Nackdelen är att det är väldigt dyrt. Det kostar 400-500 för att köpa spelet. Och sen kostar det 110 spel och 109 spel om man ska vara noga. Men över 100 spel i månaden. Och det känns lite sådär. Eftersom jag inte har så mycket tid att spela så känns det lite... Jag vet inte riktigt, men det är ju ett par månader kvar till release, så att jag får se. Sen är det också nya EverQuest också, som jag har funderat en hel del på. Och jag gillar hur det ser ut. Det är gulligt. Ja, men det är glatt och mysigt och sådant. Jag gillar det också. Kontrasten där med Elder Scrolls, det mörka, som jag gillar det också. Detta är lite sådär... inspirerat av Minecraft, om man kan säga, fast ett MMO. Allting går att ta sönder. Du kan gräva hål i marken och spränga sönder marken under fiender. Du kan, alltså allting, du kan bygga om hela... Har du gott om tid kan du väl hugga ner hela bergen du känner för att hålla på ett år. Och även detta är utan fasta klasser, så man kan göra en gubbe och sen håller man sig till den gubben där. Det gillar jag också, att man kan liksom blanda och göra, bara levla upp och ändra lite efterhand. Vad fan, det var inte roligt att vara en krigare. Då går jag och lär mig lite magi till exempel, och sen blandar man in det. Det är sånt, det gillar jag i ett MMO. Och sen gillar jag också konceptet i ny EverQuest. Man kan typ köpa mark och bosätta sig och bygga ett hus. Hugga ner träd och skit sånt också. Och så bygger du ett hus och claima en tomt heter det. Så kan man ju välja om man vill bygga en lite mysig stuga. Eller om man vill gå ihop med en guild och bygga en gigantisk stad eller ett slott eller sådant. Så att hela världen, det är ungefär som en Minecraft-värld. Hela världen det förändras efter hur de som spelar på världen gör. Och det, fan det gillar jag också. Konceptet är helt skönt att kunna göra det i ett MMO framförallt också. För att det är liksom bara Minecraft annars. Men det hade varit skönt att kunna släppa Minecraft, för att jag tycker det är lite... Jag vet inte, alltså man tröttnar i vågor. Det har varit för mycket Minecraft nu. Och liksom alla större YouTubers, de kör bara Minecraft nästan, svenska. Nästan, sa jag. Långt ifrån alla. Men jag vet inte, jag tycker det är för mycket. Man tröttnar på det när det blir så. Så att det ska vara kul att prova ett nytt. Och detta är gratis också. Och sen har de en sån här in-game-butik där man kan köpa kläder och material och boosts och hackar och spadar och jag vet inte allt. Det får vi se. Jag tror inte det blir pay to win i alla fall, utan det... Som jag har förstått det så är det... Ett litet försprång, en liten bonus på olika saker bara. Det är inte så här att du blir övermäktig om du lägger massa pengar. Jag vet inte, det kan vara så att det finns en del så här lite mäktiga saker. Men jag tror inte det i alla fall. Men fördelen är ju att det spelet kommer att bli gratis. Så att jag vet inte. Något av de här två spelen i alla fall. Elder Scrolls Online eller EverQuest Next Landmark. Jag vet inte. Jag får se. Det... båda lockar. Och det var allt jag ville ha sagt idag. Var det.
Ja, det var det. Jag tror att jag kan köra på rätt bra nu för att den här stolen är, och den är så skön så ni fattar inte. Och att jag klarar att bygga ihop den själv, det fattar inte jag heller. Nej, jag andas mycket bättre när jag sitter i den, som ni hör. Jag rör mig mycket bättre. Jag sitter mycket skönare när jag sitter vid datorn. Armstöd och sådant, det hade jag inte på den andra. Okej, jag satt lite mer rakt i ryggen, men här sitter, jag vet inte, där är ett bra stöd här nere vid svanken, och det är det som är det viktigaste. En bra stol, och det är ju nackstöd om man glider ner så här. Kolla på Netflix. Så att, ja, jag får inte så ont när jag sitter denna, märker jag. Så nu jäklar, nu kör vi. Nu kör vi igång så in i helvete. Swedac är tillbaka. Ta ett lugnt. Ta ett hårdrock.